Pia de 59 59 Na Posti. På posten. På posten. Dennaibliska Posta. Var är närmaste postkontor? Var är närmaste postkontor? Tredaleko den är blischo i är det långt till närmaste post? Är det långt till närmaste post? Den är blivit chappostavskrinka. Var är närmaste brevlåda? Var är närmaste brevlåda? Mani potrebno kilka postovih Jag behöver ett par frimärken. Jag behöver ett par frimärken. För ett kort och ett brev För ett kort och ett brev Skilkikostö Hur dyrt är portot till Amerika? Hur dyrt är portot till Amerika? Hur tungt är paketet? Hur tungt är paketet? Kan jag skicka det med flygpost? Kan jag skicka det med flygpost? Hur länge dröjer det tills det kommer fram? Hur länge dröjer det tills det kommer fram? Zvitki Var kan jag ringa? Var kan jag ringa? Den ej blysjtj i automat. Var finns närmaste telefonkiosk? Vy majete i kartki? Har ni telefonkort? Har ni telefonkort? Vi har ett telefonnödvidnick. Har ni en telefonkatalog? Har ni en telefonkatalog? Vet ni kod Österrike? Vet ni landsnumret till Österrike? Vet ni landsnumret till Österrike? Chvilkan, jag Ett ögonblick, jag ska se efter. Ett ögonblick, jag ska se efter. Linjen är alltid upptagen. Linjen är alltid upptagen. Vilket nummer har ni valt? Vilket nummer har ni valt? Vi behöver ingen abradis på noll. Ni måste först slå en nolla. Ni måste först slå en nolla.